man kan oavsett inte bara till att hålla roten.
Och sen har det kommit en sån här supersikorg. Den är lite, har lite längre bakdopp och skjuter nästan på ögonen för den bakom. Men framförallt så är det en Och den är egentligen inte så bra att använda i precision. Utan då är det en sån här lite stabilare variant och bättre för att utföra de här exakta manövrarna. Knivflygning som övergår i hovring. Sen är man över en i sjön. Ja. Nästan korsade roder. Ja, det kallas ju för att flyga kniv. Då använder man ju flygplanskroppen för att skapa det. Och så upp och ner. Det är ökänt kanske man ska säga i hemlandet och ta den bild just där man kör under huvudet huvudar. Jag tror han kommer in från en kooperativ här borta. Sekojen, så har han även konstruerat ett eget aerobatic-program som är helt outstanding med alla andra när det gäller antibiotikplatsen. Det är som är extremt lågt och extremt lyckligt. Utvecklat då för, ja, naturligtvis extrem aerobatic. Och han kallar planet för Juka. Det är de två första bokstäverna i förnamnet. Ligger i stål och han gör den här manövern i stål hela tiden och olika saker i bergen. Ja, det är bättre utsikt på det sättet. Det är så fredigt.
upp där istället. Ja, han gick inte raka spåret utan han flög runt. Han flygade så mycket över natten.